En av DNA-molekylens funktioner är att bära på recept för proteiner. Och hur den gör det, det är vad vi ska kolla på just nu. Här ska det nu handla om proteinsyntesen, och i den här delen, den första av tre, ska det handla om en process som kallas för transkription. Men först av allt måste vi titta på vad ett protein egentligen är. Just det här råkar vara en modell av ett protein som kallas för alkoholdehydrogenas. Det är en typ av enzym som bryter ner alkohol i levern, det jag framförallt vill att du ska lägga märke till, det är att ett protein är en mycket stor molekyl, en så kallad makromolekyl. Varenda liten boll här, det är en kolatom, en kvävatom, en syratom eller en väteatom. Och i den här modellen är inte ens alla väteatomer med! Den här modellen behöver du förstås inte rita av. Men ta och skriv det här i alla fall, att proteiner består av långa kedjor av aminosyror. Och jag ta och rita av den här långa figuren också, jag tycker att det är värt besvär att ha den med! Ibland säger man att aminosyrorna sitter som pärlor på ett pärlband, och ja, liknelsen är väl kanske inte helt klockren, men nu ritar vi aminosyrorna så här i alla fall. Det finns 20 stycken aminosyror som ingår i proteinerna hos alla levande organismer, och åtminstone två till som bara finns hos några stycken. Här tar jag som exempel fenylalanin, som förkortas ”Phe”, alanin, serin och histidin. Och även om du kanske inte har läst någon organisk kemi än, så tycker jag att du kan rita av den här strukturformeln för alanin också. Den här R-gruppen som sitter här, det är den som avgör vilken typ av aminosyra det är. Det finns då alltså 20 olika varianter på R-grupper, eller 22, eller faktiskt ännu fler, beroende på hur man räknar. För att du ska vara med i var vi befinner oss tar vi också och kollar på vilka funktioner DNA-molekylen har. Det här gick jag igenom i min förra videogenomgång, så kanske behöver du inte rita av den här figuren igen. Då har vi det i alla fall så här att DNA-molekylen, den kan transkriberas till mRNA. Det betyder i korthet att informationen i DNA-molekylen skrivs om till mRNA. Informationen i mRNA-molekylen, den ska sedan översättas, det vill säga translateras till proteiner som sköter nästan alla cellens funktioner. Och en av alla dessa funktioner, den ingår då i DNA-molekylens andra funktion, nämligen att replikera DNA så att arvet kan föras vidare till nästa generation. I den här videogenomgången ska det då alltså handla om transkriptionen. I de två följande videogenomgångarna kommer jag att prata mer om hur mRNA-molekylen mognar, och sedan translateras till protein. Låt oss då skriva så här att DNA-molekylen innehåller recept för alla proteiner i en cell. Här ser du ett exempel på hur en kort snutt av en DNA-molekyl kan se ut, men rita inte av det här! Vi ska istället zooma ut, så att vi både du och jag, kan rita en längre sträcka av en DNA-molekyl på det här sättet istället. Då är det så här, att en viss sträcka, ett visst utsnitt av en DNA-molekyl som bär på ett sånt här recept på ett protein, det kallar vi för en gen. Genen innehåller den information, en slags kod, som behövs för att göra proteinet. Därför säger man att en viss gen kodar för ett visst protein. Det här är viktigt att hålla i huvudet när vi nu går in på vad transkription innebär. Så vi tar och skriver så här att transkription betyder att informationen som finns i DNA-molekylen skrivs om till RNA. Här tar jag och ritar upp ett stycke dubbelsträngat DNA, men rita inte av det här än! Jag ska nämligen göra lite animeringar och så innan det är riktigt färdigt. I alla fall, vid transkriptionen anländer ett stort proteinkomplex till DNA-molekylen. Proteinkomplexet heter RNA-polymeras, och det är det som tillverkar eller syntetiserar RNA. RNA-polymeraset öppnar upp DNA-molekylen på det här sättet, så att det bildas en så kallad transkriptionsbubbla. Och nu kan du faktiskt rita av den här bilden, även om vi ska lägga till ytterligare några grejer till den alldeles strax. På det här sättet blir DNA-molekylen så att säga enkelsträngad. Nu ska du också komma ihåg, att i DNA-molekylen sitter det en massa kvävebaser. Det är A, T, C och G som sitter i olika ordning här längs DNA-strängen. Det är ordningen på kvävebaserna som är den här informationen som jag pratar om, och det är den som nu ska skrivas om till RNA. Runt om i cellkärnan, om det är en eukaryot cell, eller i cytoplasman, om det är en bakterie eller en arke, finns det också en massa nukleotider som jag ritar så här. Nukleotiderna kopplas samman till en lång RNA-molekyl på det här sättet. Det kan de göra tack vare att de basparar med kvävebaserna i DNA-molekylen. Här borta är den här kvävebasen redo att ta emot en ny nukleotid. I det här exemplet råkar den här nukleotiden passa bra, och går in här. Då förlängs RNA-molekylen med en nukleotid. Samtidigt rör sig RNA-polymeraset framåt, det åt höger i bilden, så att en ny nukleotid kan komma in här och kopplas på, på den växande RNA-molekylen. Vi ska zooma in ytterligare på vad det är som händer här, och se vad som menas med basparning. I den här modellen, som jag tycker att du ska rita av också, har vi den enkelsträngade DNA-molekylen här nere och den växande RNA-molekylen i orange här uppe. På grund av kvävebasernas kemiska struktur är det alltid så att ett ”T” i DNA-molekylen passar ihop med ett ”A” på det här sättet. Ett ”G” i DNA-molekylen motsvaras av ett ”C” i RNA-molekylen, och vice versa. Men ser du här, att när vi har ett ”A” i DNA-molekylen, så motsvaras det av kvävebasen uracil, alltså ”U” i RNA-molekylen. I RNA-molekylen ersätts alltså ”T” med ”U”. Då kan vi kolla på vad som händer här borta, där en ny nukleotid just ska byggas in på den växande RNA-molekylen. Eftersom det är ett ”A” här, så är det ”U” som passar in här. Därför tar vi och ritar upp en nukleotid, en så kallad uraciltrifosfatnukleotid, på det här sättet. Den ansluter här till DNA-molekylen. Det som händer då, är att de två yttersta fosfatresterna klivs av från nukleotiden, samtidigt som resten av nukleotiden kopplas ihop med RNA-molekylen. Nu har RNA-molekylen förlängts med en nukleotid, och det här sker om och om igen tills hela genen har transkriberats. Och jag ritar av den här bilden också! För att göra det extra tydligt vilka kvävebaser det är som basparar med varandra, skriver vi till slut upp en tabell så här med vad det är för kvävebas som finns i DNA-molekylen, och vad den basparar med i RNA. Ett A i DNA basparar som sagt alltså med U, som ersätter T i RNA-molekylen. Ett T i DNA-molekylen parar dock som vanligt med A i RNA. Och som jag sa, C baspar med G, precis som det är i DNA-molekylen, och vice versa. Nästa steg i hur proteiner bildas, det är då hur mRNA-molekylen mognar. Det pratar jag om i nästa videogenomgång, och då speciellt om något som kallas för splitsning. Sen ska då också informationen i RNA-molekylen translateras till protein. Det tar jag upp i näst, nästa videogenomgång.